Nej, nej, du ska inte använda gasbrännare. Det är inte varmkrymp. Det här är kallkrymp. Dra bara i spiralen. Visst var det lätt? Ska vi göra det lite svårare? Snyggt jobbat! Ska vi inte skriva upp svårighetsgraden? Kan du jonglera? Imponerande! Ska vi inte pröva en utmaning till? Fantastiskt! Ska vi testa fallskärmshoppning från Törnitorso eller under vattnet i hajbur eller på en inbent häst i rymden? Har du varit i rymden?